Gästerna var inbjudna till ett vanligt kalas med samling klockan 16 på Monrads. Ryktet gick dock att det skulle bli ett speciellt kalas. Och det visade sig vara alldeles korrekt. Efter fördrinken så blev det avmarsch mot Djursholms kapell. Och då förstod vi alla vad som var på gång. Vi har 2 kameror med oss. Alla undrar var vi ska någonstans. Det var liksom, det var ren chans. Men det är väl massa sådär politiska. Okej. Nej. Ja. De har jättelånga middagar och sånt. Då kan jag Efter alla våra deltagare i våran grupp. Är det här typ roman, det här liksom inte... Ja, jag tror att det ska vara. Fantastiskt, det har blivit film. Det var bra att de flyttade med Jag sa ju det till Jösses. Det är inte så kul. Nej, visst var det? Men i alla fall en väldigt vacker. Hej Leffe! Min kompis. Ja. Steg vattnet på tomten så att vi hade 20 centimeter kvar innan det rann in i sovrummet. Alltså. Ja, ja. Och alla vi gröna. Nej. Men det var inte lika roligt. Alltså, jag... Och så var det några Det är bra med de har liksom 3 miljoner. Jag fick övningar som man skulle köra många repetitioner av. Ja. Och då sa han, kör 15. Filmar du? Hör här, det är fint folk på kalaset. Du går runt. Viking Trophy-vinnare. Och valde att ta detta steg till äktenskap. Vi får nu lyssna till musik. Bär mig som ett sigill i ditt hjärta, som ett sigill i din arm. Södre, till din hustru och älskar henne i nöd och lust. Och för alla som är här idag så frågar jag dig, Anna Marie Elisabeth Södergren, vill du ta Sven Lars Johan Zetterberg till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Välsigna Marie och Johan i deras äktenskap. Låt denna ring för dem vara tecknet på ömsesidig kärlek och trohet. Låt den
varandra. Marie. Jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig och vara dig trogen i alla mina dagar. Johan, jag vill älska dig och jag vill dela glädje och sorg med dig. Jag vill vara dig trogen så länge jag lever. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och oss alla som är här. Må Herren vara med och leda er var dag i sin sanning. Hipp hipp! Puss, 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 puss. Ska vi få kalas? Nej, dansa heter det ju. Dansa. Och vi ska fortsätta med teambuilding. Och det går ut på att gruppledarna, ni vet vilka ni är hoppas jag. Ni ska avgå nu i riktning mot Sveavägen. Och då avgår gruppen. Så vart det då en liten tipspromenad som ledde oss fram till det Zetterbergska residentet där bröllopsfesten skulle avhållas. Allt var perfekt, i minsta detalj. Hur gick det här till? Du är min fru. Men titta på alla våra vänner och på alla våra släktingar. Ni ser verkligen bra ut. Men inte speciellt överraskade. Björn Håll. Där. Lorentz Södergöl. Annika och Björn Österberg. Ann-Sofie. Våra vänner. Familj. Det är ju ni som hjälpt till att allt det här gick till. Ja, nu var det tydligen jag som skulle säga det.
Ja, men Lorenz har ju tydligen pratat om sin lilla gulliga lillasyster. Eller hur, Johan? Ann-Sofie, vilket sms. Det har jag sparat. Det står så här. Johan, se upp, din blivande dejt köper nya skatepjäxor. Då tycker jag att vi höjer glasen och önskar Marie och Johan all lycka och välgång på de 7 världshaven. Det är så man säger när man sjösätter båtar och jag tycker det här påminner om det. Skål! Att jag missade en grej. Det var att man fick inte köpa till sig de andras 3 minuter. Så att jag kommer stå här rätt länge. Så att Emil och Marie har en lycklig kärlek tillsammans. Och det tror jag beror mycket på att de har mycket fritidsintressen ihop. Som är lika i tältet. För det är där som är liksom afterskin och ölen liksom och där. Så jag tycker att det här med tält är... Vargtassens Mecka, Riksgränsen. Och därifrån spred sig då vargtassen ut över Sverige. Det här är en Dallens snö, ja där vill jag leva och bo. Och nu kommer joddlingen som Marie fullkomligt älskar. Är klara? Vargtasse jättegott. Vargtasse jättegott. Och de som fick tjej de tog taxi tillbaks. Men alla vi andra tog spark. Jag tycker det är på sin plats på ett bröllop, va? Så att vi överlåter ordet till Maries mamma Elvi. Varsågod Elvi. Jag kör i alla fall mitt race nu. Det är ju så här att jag fick ju vara med lite grann från början av den här romansen. Jag fick då att Marie hade fått en jättebra kompis som åkte och sen stod det inte länge på förrän det blev trolovning och så hängdes det ett fint hänglås uppe vid klinken. Kära Marie, är det bröllop eller 50-årskalas? Ett val. Det är ett val. Så börjar sagan om Johan och Marie. Det är inte bara Johan som är lycklig idag. Det är vi, hela vår stora familj. Du är vi som tog fart när hon så att säga kom till skott. Den 29 februari klockan 24:02. Skottår hon tog chansen. En underbar framtid som man och hustru. Det kan inte bli annat än underbart. 8. Då dyker Johan plötsligt upp som en gubben i lådan. Som man ofta brukar göra när det är skidtävlingar och sånt och ska ha vallat. Och jag har brutit hela tiden. Tänkte jag måste nog åka upp med mitterkläpparna så jag får tyst på honom. Men han tystnade inte. Och då sa jag det att jag har en syster. Jag har en syster som också har separerat med honom. Hon är också en sån där Duracell-kanin. Och på den vägen tror jag faktiskt. Och han var ju riktigt nervös alltså. Och han började med hon är bara en kompis. Första gången jag skulle träffa Marie var jag också riktigt nervös. Men jag fick ju ett riktigt bra första intryck. Och den gyllene höjdpunkten var ju när hon berättade att hon ägde en chokladfabrik. Vad mer kan man ju önska sig? Hus i Åre med trådlöst nätverk och obegränsad mängd choklad. Men en annan riktigt bra egenskap som hon har är att hon distraherar pappa. Så han glömmer bort att slänga ut mig och Karl på trädgårdsarbete. Och nu hoppas jag att du kan ta lite av den energi som du har lagt på mig, Karl, och lägga den på dig och Marie istället. Och nu skulle jag vilja önska er all lycka. Och så hoppas jag att ni lugnar ner lite så ni inte sportar ihjäl er. Kära brudbarn. Vi i gruppen Family 4
vill tillägna er vår senaste stora hit från 1971. Jag har ett annat paradis, vita vinterknistade skaren. På en sån här fantastisk fest så tycker jag att det rent anatomiskt bör närma sig det så kallade bältet. Hasse själv, han for iväg till orten Limerick i Wales och så frågade, vad är en limerick? Och så sa de så här att, ja, en limerick ska alltid anspela på sex. Och en riktigt bra limerick, den är så under bältet så den kan man inte skriva ner, för det tål den inte. Vi ska ta ett exempel först när ni blir uppvärmda. There was a peculiar man from Kent whose tool was extremely bent. So in sex he had trouble, so he folded it double, so instead of coming he went. Grabb en pralin fann från Åre. Med en krock han togna i längdspåret. Puls uppstod nog. Hon tog staven och drog. Över skutans nejder det hördes. Nu går det! Men Lorenz, tjabba. Nu ska jag berätta hur det gick till. Nu ska jag berätta varför ni sitter här ikväll. För alla fattar ju varför ni sitter här ikväll. Det är någon slags bröllop, eller hur? Ja. Och nu ska jag berätta hur det gick till. Det är nämligen så här att Johan och jag har ju tränat mycket tillsammans. Och när man tränar så snackar man rätt mycket med varandra. Och vid ett tillfälle alla som sitter här har känt. Man är helt jävla usel på ragga brudar. Ragga brudar. Johan, hade jag rätt eller fel? Det var nämligen så här att Johan mådde inte speciellt bra, så jag tänkte som sån här matchmaker måste man ju ha någon slags objekt. Och det är ju inte så jävla lätt alltså, för Johan har höga krav alltså, Johan ville ha en tjej som gillade skidåkning. Han gillade friskvård, jävligt energisk. Var snygg. Väldigt viktigt snygg. Vi skulle åka skidor i Björnen. Och alla vet ju att mellan Björnen och Åre så finns det ju Åre chokladfabrik. Så det var lite så jävligt strukturerat. Träning, jobb. Åre chokladfabrik. Stockholm. Man kan säga så här, hade jag inte lyckats att inte suttit här idag. Ni kan tänka er en kille i sån här jävla ABBA-trikåkostym. Det är jag som är Johan! Jag tror inte att jag hade blivit sådär och hon var ledsen att inte vi var där. Jag har en biljett över till Wallmansalongen. Skulle du inte kunna se till att du kom med där? Alltså, vi känner Johan. En blind date. Inga problem! Vad heter han? Vad heter han? Det skulle vi inte då. Det är en blind date. Jag vill googla på honom. Och jag vet inte om ni har googlat på Johan Zetterberg. Det är jävligt tråkigt. Helt fast betong. Och det är skitbra. Alltså, han hade bara ögon för den här Marie och det var helt fantastiskt. Och ni som känner Marie, det vet ju att Marie har ju ett partytrick. Partytricket är att vara gymnast. Stå på händer, gör frivolt. Och ni förstår ju liksom vilken trevlig kväll. Och jag vill inte säga att jag är proffs på det här, men jag gav några schyssta tips. Och det är bra. Men ni som känner Johan, det är ju att han är väldigt uppfostrad. Ett slag för romantiken. Lite mer kärlek och lång ögonkontakt så.
När man ser ett par, jättegulligt par, inte ett öga är torrt. Ja, då vet man strax att det är dags för en jäkla massa sport. Ja, det blir löpning och skidor och cykling, golf och sko och skap. Bara sport, bara sport, bara massor utan sport. Jag lever i stavar och cyklar och skridskor och båtar och tampar och puss och floss. Berättar hur det går och slår och görs och förs och bränns och känns och spänns och vänds och ståkas och trampas och paddas och tappas och kämpas som varenda sig. Och det är backar och löpare och våfflor och skidor och dojor och ut och kul. Aj, det är sönder. Och överallt så springer de och kämpar de och hoppar de och stoppar de och ballar de och stakar de. Hit och dit med flit och så sätter de dit en god bit. Sen sätter de sig i året, sen sätter de i romans. Görsan till året, görsan på året till kobben till åren. Isen till drinken till kalaset med Johan och Johan på Marie och Marie hon gör en ström. Hej! Och så är jag väl nu till en intervju med en tjej som gör choklad. Ja, det känns väl bra. Ja, det gör det, ja. Här är nästa tryffelsmak. Det är sprutar och kolor och hallon och nötter och mos och blåa bär. Bara gott, bara massor utav gott. Ja, det är resultat, man blir plakat, vilken energi de har. Det är getmissgott, det är annat blott och det var mycket kvar. Det är praliner och tryfflar och världens bästa mamma och tycker om det är choklad. Bara gott, bara massor utav gott. Ja, det är bakning och doppning och hopp och förtvivlan och sport och vinna ett lopp. Jag vet hur det var och är och hur och när och blir och blev och om det blir och varför det därför det utför och nedför. Jag varenda liten fråga får ett svar. Ja, de sportar och gottar och pussar och gullar och älskar varandra förstås. Sportar de, vi tackar dem, de flörtar dem och plottar dem och kramas dem och pussar dem och hit med liv och så sätter de dit en strut. Sen hör man gästerna tjut. Sen friar Maria akut. Labadabada. Till slut. Labam. Första dejten. Bra! Och vi har ingen analys av svaren här, utan vi bara kör på. Fråga nummer 2. Vem limmade hårdast på den andra efter första dejten? Johan, du är nes. Lotta? Nästa. Vem är bäst på att chilla? Vem städar toaletten? Vem tömmer vinglaset först? Vem surar oftast? Johan, kom igen nu. Det var direkt svar som jag. Yes. Fråga nummer 25, den viktigaste frågan. Vem tar initiativet i natt när ni blir ensamma? Maria, vad tycker du? Nu pratar vi, det är alltså anställda som har varit anställda i 19 år här. Den 25 varje månad sker utbetalningen på chokladfabriken, lönen. Marie kan må lite dåligt dessa dagar och vara lite på dåligt humör på sängen. Se till att det är fosterdrivande, alltså starkt. Gör du inköp, Johan, över 10 000 måste du ha Maries godkännande. Ska du sedan redovisa kvittorna gör det alltid exklusiv moms. Marie måste få skratta högt, annars får hon ingen luft. Akta dig för att vara kverulant. Hon lär oss ofta lite bättre ord än vad vi kan. Marie, vi har kollat upp Sven Larsson Johans siffror. Vi har kollat upp Sven Lars Johans siffror och de har förbättrat sig på resultaträkningen sedan de kom in i bilden. Han behöver dig. Och det är sanning, de har gjort det. Många lyckönskningar till er båda. Stora kramar från alla chokladflickorna. Egentligen behöver inte jag säga det här, men jag tycker du är en underbar person. Du är fantastiskt kärvänlig. Du är alltid omtänksam. Du är otroligt... Du fixar saker långt utöver vad man någonsin kan förvänta sig. Och nu börjar min röst redan spricka här, så jag ska inte inveckla mig mer.
röjt ur min bastu som hade varit ockuperad som någon sorts upplag i många år, men i alla fall. Och då svidar Marie av sig där och kliver in i bastun, och det imponerade stort på mig. Och då tänker jag inte så mycket fysiskt, utan mer det här att... Jag har fått 2 uppdrag ikväll här. Och det ena uppdraget är att jag ska tacka för maten. Men det ska jag ta sen. Men först så gäller den här tipspromenaden, har jag då fått uppdrag att hålla i rätta och så vidare. Kommer till en gammal pärm från 1991. Och då så hittade jag, det var mitt under brinnande finanskris 1991. Det var konkurser och sånt, stod som spön i backen. Och så hittade jag ett affärsprospekt. Och jag tar en citat från det. Jag hade fått något papper från Marie där att hon skulle dra igång en firma. Och fråga mig om hon hade någon bra revisor och jag kunde titta på affärsidén om jag trodde på det här. Och då var inledningen så här, jag tyckte jag var ganska härlig. Ja, vi har jobbat fritidsresor i Björnen och vi har blivit arbetslösa. Under de gångna åren har vi genom flertal resor till olika alp- och fjällområden noterat och häpnats över den goda och lokalt utvecklade chokladen. Och utifrån dessa tankar har vi skapat en affärsidé. Jag tar några punkter här som jag tycker var ganska kul. Man skulle göra en choklad som heter Snowball. Och den skulle kosta 3 kronor. Man skulle börja sälja den på ICA i Åre. De här utmanarna då, man gjorde en konkurrensanalys. Då skulle man i första hand utmana Marabou och Cloetta. Det roliga med det är att varken Marabou och Cloetta finns kvar som egna bolag. Marabou blev uppköpt av General Crafts Food och Cloetta blev ju Fazer. Men ni finns kvar. Beräknad omsättning första året 375 000. Hur mycket omsätter ni idag? 25 miljoner? Nej. 30. Ja. Idag är det. Sen så var det här med maten och jag tycker det var fantastiskt god mat. Så jag ska säga jättestort tack. Väldigt generöst och flott. Jättekul fest. Stort tack. Och så vill jag utbringa en skål för brudparet. Skål! Wow, det där tar vi en gång till. Och sen vart det party natten lång. Ja, det här var avslutningen på en väldigt lyckad och speciell kväll. Men vad som kanske var allra mest speciellt med den här tillställningen, det var vad brudgummen hade ordnat dagen efter. Vad var det nu Gustav sa? Nu skulle jag önska er all lycka och så hoppas jag att ni lugnar ner lite så ni inte sportar ihjäl er. Jo, vid lunchtid dagen efter så var det rullskidtävling. Och här kommer brudgummen. Just idag är jag stark. Gärna.
Jobba, jobba, jobba! Härligt! Bra Fredrik! Lite backen häftig va? Det är bra. Jon hade knappt snörat på sig skorna i den här starten. Han missade lite i starten. Heja Jon! Ända in i mål! Ända in i mål! Yeah! Och sen sist men inte minst, ett stort tack till kvällens Toastmasters. De skulle kunna gå in och köra Eurovisionsschlagerfestivalen vilken dag som helst.